Hej och riktigt välkomna till dagens fråga. Hello and very welcome to today's question. I grundvatten så reducerar man och tar bort järn med syrgas eller syre. I vilken form måste järnet i grundvattnet vara för att kunna tas bort med den metoden? In groundwater treatment we used oxygen aeration to remove the iron. In what form must the iron be in order to use that process to remove iron from the groundwater? Det är dagens fråga. That's today's questions. Kom ihåg, vatten rockar. Water always rocks. Ha det gott. Take care. See you soon.